Han stiger upp. Han tvättar sig. Han torkar sig. Han rakar sig. Han klär på sig. Han kammar sig. Han borstar tänderna. Han tvättar sig, han torkar sig, han rakar sig, han klär på sig, han kammar sig, han borstar tänderna. Han tvättar sig, han torkar sig, han rakar sig, han klär på sig, han kammar sig, han borstar tänderna. Henriks.